Hej, jag heter Roger. Idag ska jag köra den här bilen, det vill säga en Porsche GTS, här på Porsche Experience Center. Eller snarare där, ute på banan. Det här är alltså Porsche Experience Center i Italien. Och de har några sådana här runt om i världen. Bland annat såklart i Tyskland. Det här är det 8:e som de har byggt. De har lagt ner 280 miljoner spänn på det här. Så att det är ganska flådigt, måste man säga. Tanken är att du ska liksom komma hit och så ska du antingen titta på lite bilar eller så ska du köra bilar. De har en liten go-kartbana, men framförallt liksom en riktig bana där ute som man kan leka på. Tanken är ju med en Porsche att man ska köra den, och det kan man ju då göra till det fria, men också så här på en bana. Jag tycker att det är lite roligt att de faktiskt gör de här ställena och liksom har deras guider och sådär här, så att man kan få gå lite kurser och få lära sig på riktigt hur man ska köra sin bil. Det är ju inte alltid helt lätt för de här racetracksen att gå runt, så det är lite härligt att man faktiskt bidrar till den här när man är skitstora och tjänar massa pengar. Men nu hoppar vi tillbaka till den som är lite roligare, bilen. Här har vi först en Turbo S och sen kommer då 2 GTS'er. Den här gröna har den vanliga specen, man kan säga. Om man är lite mer kinkig så kan man välja lättviktsspecen. Då får man lite kolfibertak. Och så kan man köpa till de här skalstolarna. De är helt okej faktiskt att köra halvlångt med. Och här bak finns det inget baksäte. Totalt så sparar man 25 kilo på det. Jag vet inte om det är värt att slippa / inte få baksätet för det. GTS är liksom sweet spoten i Porsches 911-serie. Längst ner ligger Carrera och efter det så ligger Carrera S. Och sen så ligger den här då mellan Carrera S och Turbon. Frågar man Porsche så är det här liksom en sån bil som de flesta spesar. Alltså om de tar en 4S och spesar den som man vill att den ska spesa, då blir den oftast typ så här. Det är mycket som är svart på GTS. Det är liksom GTSens grej. Det ska vara svart. Mörkare lyktor och svarta fälgar och svart runt rutor och ja, blacked out. De är liksom typ bäst på det, Porsche, och göra den här. Jag tycker att det är snyggt och det funkar också med olika färger. Om ni ser på turbona borta på lyktorna så är de lite ljusare. Sen på GTS-erna är då lite råare faktiskt, boyset. Inte riktigt lika feta, men råa. Och det där svarta är ju väldigt snyggt ihop med silver. Den här hade varit perfekt om den hade haft röda hängslen, tänkte jag säga, men säkerhetsbälten. Och den här är bra, jävla härlig. Lite röda detaljer på den här så hade den varit perfekt. Istället för ljusgrå säkerhetsbälten, det vet jag tusan vad man tycker om. Även här inne är det ju svart. Den här har manuella lådan som är gratis. Eller gratis är den inte, men du behöver inte betala något mer för den manuella lådan, vilket är lite unikt hos Porsche. Så nu ska jag ska ut och brumma lite grann. Jag och 2 kompisar med en liten följebil. Och jag är lite nervös faktiskt. Den här banan är pepp och jag känner mig trygg med den här bilen och så, men ja, det är alltid lite nervöst att åka banan. Porsche 911 GTS med tak finns med drivning på både 2 och 4 hjul och jag börjar i den 4-hjulsdrivna. Lite säkrare, kanske lite tråkigare. Porsches system parerar fint när jag gör misstag och gör mig till en bättre förare än vad jag egentligen är. Men när man är på en helt ny bana med en helt ny bil så gör det inte livet tråkigare. Tvärtom så gör det att jag vågar pressa bilen lite till. Och jag känner mig verkligen trygg i den här bilen, även på banan. I början hade jag båda händerna hårt på ratten, men rätt snabbt kan jag slappna av lite grann och börja njuta. När jag kommer ut i en lång kurva och känner att bilen är precis där jag vill att den ska vara, så kan jag justera den med små lätta handrörelser och få den att ligga precis där jag vill att den ska ligga. I den 2-hjulsdrivna versionen blir livet lite stökigare, men också lite mer spännande. Rumpan åker ut lättare och jag behöver inte pressa bilen riktigt lika mycket för att pulsen ska höjas. Betydligt mer spännande, men som svensk som kanske inte bara ska använda bilen på banan så blir det nog ändå fyrhjulsdrivet.
Då blir det både roligt på banan och användbart året runt. Nu har vi känt på kupén där inne på testbanan. Det var ju väldigt roligt. Men den här bilen kommer ju inte bara i en version, eller 2 har vi kört in då med 2-hjulsdrift och 4-hjulsdrift med kupén. Utan den kommer i hela 5 versioner. Och de andra har ni här. Det är en cabriolet med 2-hjulsdrift, en cabriolet med 4-hjulsdrift och en Targa. Så nu tar vi och fäller ner taket, sätter på solbrillorna och kör ut på italienska härliga vägar. Det här är alltså kupén och här borta har vi ett gäng med öppna bilar. En 2-kubla och den här är då Targan. Och sen har vi en cabriolet, en Targa och 2 cabbar. De är lite fläska de här bak. Men den här är ju fantastisk. Alltså det är ju väldigt roligt att köra på bana, men och den här bilen klarar verkligen av det med råge. Men det är ju nästan roligare att ligga och smurfa runt på de här små vägarna. Man behöver inte köra så där svinfort. Det är liksom härligt ändå. Den exakta styrningen och att bilen hela tiden gör precis som jag säger åt den att göra är magiskt. Nu så gick det uppåt och nu går det neråt och det svänger och varenda liten jävla kurva och varenda liten gatsträcka eller raksträcka heter det, är fantastisk. Nu har jag känt på Porsche GTS i dess 3 element, eller vad man ska säga, på motorvägen där den går som en strykjärn, som en tysk bil av den här rangen ska gå. Jag har känt på den på banan där den är en bra mix mellan liksom inte hetsig, men absolut inte liksom tråkig, utan pigg och jävligt alert och hej och hå. Kombinerat med en lugn och en trygghet som gör att jag som inte är liksom en svinbra banförare ändå kände mig väldigt trygg och kunde nästan liksom köra lite så här, bestämma lite grann att den vill ligga där och så gör bilen bara som man säger åt den. Med det sagt så fanns det väldigt mycket mer att ge innan den här bilen hade liksom maxat ur. Utan jag snuddade jag var bara halvvägs till vad man kan gå. Och nu har jag kört lite grann i italienska bergen här och upp och ner för slingriga vägar och är nästan så att den delen är faktiskt än roligare. Att liksom ligga och köra på de där cirkelvägarna är fantastiskt roligt, framförallt med en sån här bil som är där med mig, som utan att vara så krånglig gör precis vad fan jag säger åt den. Det här är ju som sagt liksom en sweet spoten lagom i Porsche-rangen. Inte för tokig, men allt godis som man vill ha i en Porsche ändå. Och all kraft man behöver. 480 hästar är mycket i en sån här bil. Men lagom vet du fan om den är. Ja, det fjärde elementet som saknas nu är att köra den här på lite snö, så att jag får helt enkelt ta ut den här lite grann hemma i vinter. För att den fyrhjulsdrivna versionen är den som jag tror att vi svenskar kommer vilja välja. Och jag hade nog valt någon av versionerna utan tak. Jag gillar att sträcka upp händerna när jag kör. Kanske Targan faktiskt. Eller cabben. Jag vet inte. Nu är det en icke-fråga för just mig eftersom den här bilen kostar en slant. Så att just precis nu har jag inte riktigt råd att slanta upp den här pengen som den här kostar. Men man kan väl få drömma. Och man kan ju få njuta av att man en liten kort stund får låtsas att det här är min. Jag har väldigt starka tankar på att inte åka tillbaka och lämna tillbaka den här, utan bara helt enkelt åka hem och låta det vara så. Om det blir så eller inte, det får ni se på italienska Efterlyst. Men nu säger vi tack och hej då. När man kommer hem med sin Targa, då vill man ju fälla upp
på taket och det ser ut så här. Då låter det lite extra härligt från motorn. Får man en liten takbit här så får man titta ut så åker den här glasbiten på där. Visst är det ganska fräckt, eller hur? Hej då!